tjena, hur är läget allihopa, allihopa, allihopa? This is Welch ASMR AD 2. Hey, how are you doing? Så, i den här videon jag vill säga fakta om världen på svenska. Men såklart, jag kommer inte från Sverige. Jag kommer från Wales. Så ursäkta mig om jag säger någonting fel. Okej. Så, den här är för att hjälpa dig att somna, sova och somna, sova och somna. Och jag är Fakta om världen. Första. På Falklandsöarna finns det ungefär 200 gånger så många får som det finns människor. Nästa. Den 1800 kvadratmeter stora Royal Penthouse Suite på Hotel President Wilson är förmodligen det lyxigaste boendet du hittar i Genève. Med sina 12 sovrum, och lika många badrum i marmor, är det Europas största svit. Nästa. Indonesien är beläget precis där två kontinentalplattor möts och har hela 127 aktiva vulkaner. 127 vulkaner. Nästa. Befolkningen i Schweiz äter mest choklad i hela världen. Över 10 kilogrammer per person och år. 10 kilogrammer. Jag vill bo där. Flest sjöar i hela världen. Landet är hem till hela 60% av jordens sjöar. 60% av jordens sjöar. Och det finns många sjöar på Sverige också, i Sverige. Monacos yta är mindre än Central Park i New York. Vad att tänka på nästa gång.
sägs att Maldiverna är det land som har den lägsta höjden över havet. Merparten av öarna ligger inte mer än 2 meter över havsytan. Mer än 800 olika lokala språk. De 3 officiella språken är dock engelska, tok pisin och hiri motu. Okej, nästa. Hawaiianska alfabetet innehåller endast 13 bokstäver. 13 bokstäver. Okej, nästa. Sugen på en staden i Europa. Europa är Andorras, som heter Andorra la Vella och ligger drygt 1000 meter över havet. 1000 meter över havet. Du känner förmodligen till Thailands huvudstad som Bangkok. Ja. Okej. Men det ceremoniella namnet är, vänta, Krung Thep Mahanakhon Amon Ratanakosin Mahindara Ayutthaya Mahathilok Satan Amon Biman Awatan Satit Sakata Tita Tatia Witsanugam Prasit. Nailed it. Okay, next. Frankrike. Tegger Flair. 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 Deep zoner and
söderut än Roma. Nej. Verkligen. Jag måste se en mappa. Wow. Okej. Oh, wow. Okej, nästa. Innanför Rysslands gränser. Pluto ryms innanför Rysslands gränser. Det är lite. Oh. Okej. Den här säger att Sverige här 221,800 öar, mer än något land på jorden. Så Kanada har flera sjöar, men Sverige har mer. San Marino är det enda land i världen som har fler bilar i landet än människor. San Marino är det enda land i världen som har fler bilar i landet än människor. Av världens språk talas av bara 4% av världens befolkning. Ja, jag kan förstå eftersom Kina och Indien, ja, och Ryssland. Okej, öna Sar som ligger mellan England och Frankrike med omkring 500 invånare har varken bilar, gatlyktor eller utomhusbelysning. Endast hästdragna fordon, traktorer med tillstånd, eldrivna fordon för och cyklar är tillåtna. Det finns en stad i Norge som bara heter Å. Och en stad i Frankrike som bara heter I. I grek. Det finns ingen land. Varje år kastar turister ner nästan 15 miljoner kronor i små pengar i Fontana di Trevi i Roma. Vartenda mynt samlas in och doneras till den lokala välgörenhetsorganisationen Caritas Roma som hjälper Roms fattiga och hemlösa. Oh, bra. Fram till 1940.
varje minut. Världens äldsta träd är en 5000 år gammal tall i Kalifornien. Världens äldsta individuella trädklon, vilket innebär att delar av rotsystemet alltid är detsamma, är granen Old Chico i Boa Flyfjället i Dalarna i Sverige. Dess rötter är minst 9550 år gamla. Världens mest trafikerade flygplats är de senaste 21 åren varit Hartsfield Jackson Airport i Atlanta, USA. 2018 passerade 107 miljoner passagerare. Så det